heter du? Jag heter Björst. Och vad hade du köpt det? Jag har köpt allt möjligt. Massa mom jeans, kyrston, taskon, och bluesdress. Allt möjligt. Jag heter Margareta. Jag har köpt några kläder, byxor och några bluser och en ponche. Eller gamla ponche. Och en örlockar. Kläder som jag köpte var nog så dyr. Jag har nog brukt en 500-600 kronor. Men det är helt okej till att jag brukar bara kläder som har god kvalitet och sånt.